Det är matematik som gäller och den här gången är det statistik som gäller. Jag ska kika lite grann på hur man räknar ut medelvärdet och medianvärdet. Och då har jag raddat upp ett gäng figurer här med olika längder. Och tänkte kika hur kan vi räkna ut medellängden och medianlängden hos de här 6 stycken figurerna. Medelvärde kallas ju ibland också det genomsnittliga värdet. Så att genomsnittslängden är alltså samma sak. Om jag nu vill ha medellängden här, medelvärdet, så gör jag som så. Att jag tar alltså och summerar längderna, lägger ihop längderna här. Alltså ska jag ta då summan av längderna. Och så ska jag dela det med antalet, alltså hur många de är. I det här fallet är det ju 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Va? Dela med antalet. Antalet står där. Okej, då kikar vi. Summan av längderna, alltså 170 plus 140 plus 190 plus 155 plus 155 till och så plus 185. Om man nu summerar det här så blir det 995 centimeter tillsammans. Och de var 6 stycken. Så jag ska dela med antalet som är 6. Då får jag ett medelvärde på 165,8 ungefär. Alltså ungefär 166 centimeter är medelvärdet, medellängden, genomsnittslängden. Om jag nu istället skulle vilja ha medianlängden så handlar det om att man ska plocka ut det mittersta värdet, alltså det som ligger i mitten. Och då måste man komma ihåg att ställa upp dem först i storleksordning, jätteviktigt. Och här ser vi här de inte i storleksordning, så jag måste flytta om lite grann. Och då ska vi byta plats, ska vi se. Den sätter vi där. Sen kommer dem. Och så kommer den killen. Och så kommer den trötta pajsan här. Och så kommer den. Nu ska vi se. 140, 155, 155, 170, 185, 190. Nu är det i storleksordning. Nu kan jag börja räkna ut medianvärdet. Och då ska vi titta det mittersta värdet här då. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mitten, det blir mitt emellan. Jag får 2 stycken värden i mitten. Och är det så att man har ett jämnt antal, att man får 2 värden i mitten, då tar jag medelvärdet på de 2 värdena i mitten. Så att då blir det så här. Median är då lika med de 2. 155 plus 170. Och så ska jag ta medelvärdet av de 2 värdena, då delar jag med 2. 155 plus 170 delat med 2, det blir samma sak som 325 delat med 2, som i sin tur blir 162,5 centimeter. Så alltså medellängden var 166 centimeter. Och medianlängden var 162,5 cm. Där är ni!